Mr. Palton, alias vår inhemske proffboxningsprofet Hjalmar Palmqvist, går i ringen igen. Han har inte tappat stilen sedan ABs glansdagar. Tvärtom, han är sig alldeles lik. Det är en stor dag för honom. De stygga polisfarbröderna har plötsligt blivit snälla och tillåtit professionell boxning i Stockholm. Till yttermera visso har kungen själv kommit hit och boxningsförbundets Glokar Well uttalar här den förhoppningen att majestätet ska roa sig kungligt. Olle Tandberg och sekonden Gurra Bergman bugar och sedan går Gurra över till motståndarhörnet. Engelsmannen Jock Porter är Tandbergs antagonist för kvällen och Gurra Bergman såg till att han inte stoppat någon hästsko i handsken. Olle Tandberg väger 93 kilo, vilket är 8 mer än Porter. Tandberg vet att om han inte slår engelsmannen ikväll så har han sen inte mycket att hämta i proffsringen. Matchen går i Kungliga Tennishallen. Det är en plats som förpliktar. Här börjar drabbningen, precis som tungviktsmatcher brukar börja, försiktigt och trevande. Både Tandberg och Porter känner sig för innan någon bröstar av det tunga artilleriet. Den spinkige Porter beslutar visa vem Olle stungit haver och rätt vad det är sitter en praktfull dubbelträff på svenskens haka. Tandberg känner sig märkbart träffad men klarar upp situationen och går till motattack. Olle Tandberg leder, men Porten är ännu långt ifrån avslagen, ännu mindre utslagen. Då och då blixtrar engelsmannen till och påminner hårdhänt om sin existens. Nu börjar stressa han som visar björn. I andra ronden är Porter hårt trängd. Tandbergs större styrka och tyngd börjar ta ut sin rätt. Olle går på och Porter ser ut att vilja lämna hela tillställningen. Han ångrar sig emellertid efter en stunds betänkande och ger sig in i holmgången igen. Tandberg tar mer och mer hand om det hela och leder överlägset matchen. Ju längre tiden lider, desto mer lider också Porter. Han tar tacksamt varje chans att vila sig på golvet och Tandberg är inte snål på chanserna. Men det luktar onekligen lite tjuvräkning av Porters golvsyningar. Så hårt har Olle ännu inte slagit. Max Hansen och vi andra väntar att avgörandet ska komma i tredje ronden. Engelsmannen bör vara tillräckligt uppmjukad nu. Hasse Ekman har satt sig till rätta för att få god utsikt över nästa nedslagning och han behöver inte vänta så värst länge. Det sörjer Olle Tandberg för. Porter demonstrerar villigt olika sätt att ta igen sig, men han hyllar principen var sak har sin tid och låter inte vilostunderna räcka mer än 9 sekunder. Tandberg bultar på allt vad tygen håller och Porter får det allt besvärligare. Länge dröjde det heller inte förrän han anser tiden mogen att inta favoritställningen. Ringdomaren Harry Eriksson griper in och börjar räkna. Han har fått god träning i den detaljen och mera ska det bli. Som vanligt kommer Porter på benen och som vanligt slår Tandberg honom med allting utom stolen. Men, själva fullträffen låter vänta på sig. Nu får vi snart ta fram kulramen. Vi börjar tappa räkningen. Porter tittar på sin sekund undrande om tiden kan vara inne för kapitulation. Men därav blir intet. Vi skriver rond nummer 7 och den förlöper efter det vanliga receptet. Det är 16:e gången Porter går till vila. Max applåderar. Har han gjort det varje gång Porter gått i däck så torde hans handflator vara halvt uppslitna. Nummer 17. Ja, säga vad man vill om Porter och hans boxningskunnande, men tapper är han, det kan ingen förneka. För 18:e gången slås tålige Porter ner och nu har man på känn att slutet inte är långt borta.